Larssons fina passning. Och det blev också 2-1 strax för pausvilan. Hiljemark drog till bakom Miller. Tveksamt ingripande eller inte. Vi ska prata mer om det. Av Lasse Nilsson, men det ska han ha. Och även denna tycker jag. Inte helt ledande tycker jag. Ishizaki. Ja, gör det bra. Ishizaki. Snett upp bakåt. Och mål på mål igen. Och sen mål i mål. Augustsson. Prestation. Som är helt suverän. Tar sig förbi en. Två med en liten enkel fint. Och så lägger den snett bakåt. Ja, det kanske att den var inne redan innan. Stefan Virtanen står innanför. Kanske kan få en långsam slow motion bild på det där. Ja, det är om hela bollen är inne. Det får vi gjorde matchen i slutet av matchen. Men jag gör 2-0. Gjorde senare också 3-0. Så att... Och jämna matcher var det bara två. Ja, nej, men det är lite lurigt det där. Alltså, det, jag, samtidigt tycker jag... Det är väldigt mycket ytterbackarna som kommer med i anfallet. Och på kanterna vi har tjatat om det, där finns mycket ytor. Och då är det bra att ha bollskickliga, tekniska, snabba ytterbackar. Hiljemark. In i mitten, kommer till skottläge. Hiljemark i mål. Ja, 81 minuten. Dans på läktarplats också i den lilla svenska klacken. Ja, men vilket mål. Ja, fantastiskt mål och han har klivit ordentligt. Han har varit riktigt bra tycker jag, speciellt i andra halvlek nu. Han fortsatt från att sluta första halvleken med att våga trycka fram, sätta hård press, vilja vara involverad i spelet. Och här är han iskall när han utnyttjar sin fart. Lite kroppsfint, tar med sig den på ytan och avslutar kliniskt. Anders Svensson modigt kliver in mellan Malango och Rashid. Hiljemark, Svensson, Larsson. Det går snabbt nu. Titta, Larsson vänder bort handsväg. Kommer in också i straffområdet. Bortsett från det där inlägget som Thorvaldsson nickade i mål, men han också blev avvinkad för offside. Javo. Mark. Första skott från distans. Och med sig Hassani. Men det är Hiljemark som vinner tillbaka boll för Elfsborg. Larsson fram mot Lasse Nilsson. Touch utav Bobby Friberg da Cruz. Hiljemark. Ja, den 28 augusti förra året. Men nu är det dags igen för Lasse Nilsson efter det här precisa inlägget från Hiljemark. Och en perfekt nickskar, Lasse Nilsson. Det är ett bra inlägg från Oskar. Mittbacken går upp på Rodén och får gå upp ensam bak. Elfsborgssången ekar på Borås Arena efter Viktor Claessons 2-0-mål. På en fräckis, får fram bollen till Lasse Nilsson, Claesson, Hiljemark, Hult. Ja, titta! Här spelar de ut nu i Elfsborg. Så är flaggan uppe. Hiljemark kommer från offside-position. Det naturligtvis för att klara en säsong. Wilton Figueredo har gett Malmö ledningen på Stockholms stadion efter 14 spelade minuter. Hiljemark. Ja, han hittar in till Lasse Nilsson med den här bollen som blir flitigt uppvaktat snabbt också utav Linus Malmborg som kan spela undan. Hiljemark. Elfsborg med ett större bollinnehav, det kunde ni se tidigare. Hiljemark. Ja, det är bra spelat mot Viktor Claesson. Amado Javo mot sitt gamla lag.